Och hur gammal är du egentligen? Ja, men jag vill bara säga så här att Sveriges högsta beslutande organ har bedömt att jag är en viktig del av rikets beredskap. Och att jag dessutom är en betydelsefull resurs i händelse av en nationell kris eller ett krig. Är det svar på din fråga? Nej, det är det inte.